välkomna till Svenska kyrkans monter och se människans scenen. Vi möts här i ett samtal med Nina Björk och Alf Lindemann. Välkomna. Jag heter alltså Alf Lindemann och arbetar i vanliga fall på Sigtuna stiftelsen. Och jag har nu förmånen att få säga ett särskilt välkommen till dig, Nina Björk. Jag känns som ett spännande ögonblick att få samtala lite grann med dig omkring den här boken. Du är litteraturvetare, journalist, författare och en ganska profilerad feminist. Utgångspunkten för vårt samtal är den här boken, Drömmen om det röda. Du skriver om Rosa Luxemburg som var en ledande socialist i Europa runt förra sekelskiftet. Hon föddes 1871 och mördades i Ryssland, i den del som nu är Polen. Mördades 1919. Jag tycker att det här på många sätt är en väldigt imponerande bok. Även om du skriver om Rosa Luxemburg så är det ju inte en biografi i en vanlig mening. När jag läste den så fanns det liksom tre referenspunkter. Det ena var Rosa Luxemburg och hennes liv och hennes tänkande och hennes idévärld. Och det andra var hennes samtida politiska utvecklingen i Europa och kanske framförallt Tyskland. Men den tredje referenspunkten som du återkommer till gång på gång, det är ju den verklighet vi lever i idag. Den politiska situation vi lever i idag, både i världen men också i Sverige. Det här gör att boken både är historisk och väldigt aktuell på samma gång. Det tyckte jag var spännande. Vad var det som gjorde att du ville skriva den här boken? Jag tror att det från början var att jag tänker att Rosa Luxemburg var socialdemokrat och marxist och att hon analyserade det kapitalistiska systemet helt enkelt, och det är samma ekonomiska system som vi lever i idag, och jag ville gärna förstå den analysen och jag kunde använda henne för det. Sen är det ju som du säger, alltså livet är inte bara politik, livet är stort och rikt. Det fanns delar av henne som jag känner att jag vill hålla på och greja med. Liksom. Till exempel så var hon då kvinna i ett patriarkalt, heterosexuell kvinna i ett patriarkalt samhälle som älskade en man, och i ett patriarkalt samhälle så innebär det vissa komplikationer. Som jag tyckte att hennes brev till den mannen hon levde med finns bevarade, och där tycker jag att det fanns en sån stark röst som talade om svårigheten att älska som kvinna i ett patriarkalt helt enkelt, som talade väldigt mycket nutida språk, väldigt mycket känslor som skulle kunna varit mina känslor, och då kunde jag ha den snacket liksom med henne och mig själv och läsare. Sen var hon ju också retoriker, agitator, skribent. Hon ville övertyga människor. Hon var väldigt framgångsrik som talare och samlade oerhörda åskådare, massor. Och då när man vill övertyga på det här sättet så har man ju ett verktyg, och det är språket. Och det har jag också som författare, och då tyckte jag att det var intressant att läsa hennes artiklar och tal lite som en litteraturvetare läser. Alltså, inte bara vad skrev hon, utan hur skrev hon det? Stilen och hur man kan tala både till människors förnuft och människors hjärta och mage. Liksom. Och sen som du säger, det historiska perspektivet, alltså en spännande, dramatisk, hemsk tid med första världskriget som var hennes trauma. Så det finns ju också det finns en historieskrivning att göra där helt enkelt. Nu kommer jag inte ihåg, och det var så att jag från början tänkte jag stannar i Rosa Luxemburgs livstid, men det märkte jag snart att jag inte ville göra, utan jag ville gå över till vår nutid också för att diskutera både socialdemokratins fortsatta historia efter hennes död och kapitalismens fortsatta historia och kärleken sådär. Därför tog jag in nutiden också, som du säger. Det här du nämnde allra först, att du skrev om hennes även om hennes kärleksliv och hennes längtan. Det är ju många utdrag citat som du kommer med som är oerhört varma och liksom inbäddade i en genuin kärlek.
samtidigt som hon är otroligt skarp och politisk och analytisk. Men du dissar inte någon av de här delarna. Du försöker omfamna hela henne, upplever jag när du skriver. Ja, jag känner lite att det där inom kvinnorörelsen idag och inom kvinnorörelsen igår så har det på något sätt varit lite skämmigt att som kvinna begära en man väldigt starkt och vara beroende och älska helt enkelt. Alltså att man, vi inom kvinnorörelsen har haft oberoendet som ideal. Vilket är helt förståeligt. Jag menar, kvinnor har ju varit ekonomiskt beroende av män och har inte haft egen rösträtt till och med. Och liksom, det finns en uppsjö estetiska uttryck och ideologiska uttryck för att en kvinnas viktigaste roll i livet är att få en man och få bli mor och så vidare. Så jag förstår att det kommer en reaktion när man säger, som de tydligen sa på 70-talet, att en kvinna behöver en man lika mycket som en fisk behöver en cykel. Det vill säga, inte så jättemycket va? Men samtidigt är det ju fel. Alltså, vi behöver ju faktiskt, vi vill ju älska och vi vill bli älskade. Och den här feministiska tanken på att den där kärleken ska leva, att man ska leva den som totalt fri människa och som en oberoende människa är på något sätt en omöjlig tanke. För så fort man älskar någon så är man beroende. Och att liksom på något sätt tycka att det är lite skammigt eller inget som vi medvetna feminister håller på med. Eller så. Det blir någon slags lugn inbyggd i rörelsen som jag ville bara helt enkelt diskutera det där och slå ett slag för beroende. Jag tyckte det var intressant att läsa den inte så endimensionella beskrivning som du hade, utan att du tog med fler facetter. Men jag tänkte på den här analytiska sidan. Det som är en fundamental utgångspunkt i Rosa Luxemburgs tänkande, men också i boken, det är ju analysen av det kapitalistiska systemet och dess inre logik. Det här är ju inte kanske en jätteenkel fråga, men samtidigt, du kommer ju tillbaka till det ganska många gånger, hur det kapitalistiska systemet fungerar, och du gör det ganska komprimerat och ganska illustrativt. Vågar du ge dig på ett försök att på 30 sekunder förklara det kapitalistiska systemets inre logik som du uppfattar det? Ja, det finns ju, man kan börja olika, men jag börjar så här att kapitalismen är inte en ideologi, det är inte en norm, det är inte värderingar, utan det handlar om produktionssätt. Alltså hur människor, de flesta människor gör för att överleva och försörja sig. Och i det systemet så gör de flesta människor så för att överleva och försörja sig att de säljer sin arbetstid på en arbetsmarknad och så kan de bli köpta. Och där arbetar man mot en lön och samtidigt så bidrar det här arbetet till att skapa en vinst för den som äger dig, så att säga, den som har köpt dig, kapitalisten, entreprenören, företagaren. Och det är den grundläggande liksom, uppbyggnaden, och det är de två kategorier som det kapitalistiska produktionssättet behöver. Jag tror att rent om vi kopplar mänskligt humanistiskt så är det också viktigt att se att det här produktionssättet, drivkraften är det, är vinsten. Det förnekar, alltså de som tycker om kapitalism och tycker att det är det bästa människan har kommit upp med och det är det vi ska ha, säger ju också att drivkraften är vinst. Det är liksom inget vänstersnack eller sådär. Men om det mesta arbetet som bedrivs i ett samhälle bedrivs för att vissa människor ska göra vinst på det, i ett sådant samhälle så har vi inte möjlighet att fråga oss vilka människors behov är viktigast att tillfredsställa. För vi måste producera varor och tjänster för de människor som har pengar. Eftersom vinsten är grunden för det hela. Och då avsvär vi oss egentligen en stor möjlighet. Nämligen att prioritera demokratiskt. Vilka behov ska tillfredsställas? Vad ska vi arbeta med? Vad är viktigt att framställa? Vad är inte viktigt? Det är ointressanta frågor i det här systemet. Vilket är ganska konstigt att det är. För det är viktiga frågor. Och sen så bygger det också på tillväxt, på mer konkurrens. Och det kan man inte
som enskild kapitalägare kan man inte säga, nej men jag hoppar av det här. Jag struntar ju att förnya min maskinpark eller någonting, för jag tycker att min produktion är på en ganska bra nivå nu. För då blir man utkonkurrerad. Så en sak är ju att man måste, människor arbetar långsammare än robotar till exempel, man måste alltså avskeda människor. Och en annan sak är den här tillväxtdriven som är helt nödvändig, tillväxtdriven. Och det ser vi ju nu i ett klimathot är väldigt svårt att kombinera med överlevnad helt enkelt för planeten. Och då var det viktigt för mig att inte liksom moralisera över de enskilda aktörerna i det här systemet. Om det är så att en kapitalägare är girig och bara vill liksom öka sina investeringar, sin vinst, han kan göra eller hon kan göra nya investeringar och så vidare, så är det ju inte för att det är en ond människa, utan för att det är den rollen han eller hon är satt att spela i det här dramat. För jag tycker att ibland idag så den breda vänstern har en tendens att göra moralfrågor av det som egentligen är ekonomiska frågor om ett produktionssätt. Ja. Det här är ju helt enkelt någon slags marxistisk analys av kapitalismen, och den har inte varit så framträdande, den analysen, under några år nu. Och jag vill, för mig har marxismen varit ett väldigt bra verktyg att förstå ekonomi, och jag vill bara bjuda in fler människor till det verktyget, och jag försöker förenkla och pedagogiskt förklara, göra en marxistisk analys helt enkelt. I den här analysen så säger du också på många ställen och många gånger att den plats eller det ställe eller det som skapar mervärde är hela tiden det nedlagda arbetet. Och det är lite intressant, för att i den kultur vi lever i idag så tänker vi oftast att det är kreativitet och entreprenörskap, det är det som skapar potentialen för mervärde. Mm. Men både du och Rosa Luxemburg trycker väldigt starkt på att det är det nedlagda arbetet som faktiskt skapar. Men där, jag säger att det här är kapitalismen som produktionssätt, det är ingen ideologi och inga värderingar och så vidare, men det finns ju ett behov av att legitimera det här systemet, och det är ideologiska behov, och där kommer ideologi och värderingar in, och där tror jag att man, där har det ju skett, det är någon som verkligen har lyckats, för nu är det som att vi tror att det är viktigare att äga eller investera eller komma på en idé än att helt enkelt konkret arbeta. Och det måste vi nästan tro, för att om vi ser till skillnaden mellan de som bara arbetar och de som äger, så är de groteskt stora och de ökar hela tiden. Kapitalkoncentrationen blir starkare, och för att vi ska gå med på det så måste man ha den här ideologiska överbyggnaden som förklarar att ja, men i sloganform, du skulle aldrig klara det utan din chef, men din chef klara sig utan dig. Det är ju inte så. Och där tycker jag också att jag förstår att det blir, alltså vi har en fetisch, vi ser på pengar som en fetisch, vi tror att pengar kan göra någonting, att pengar är viktigt. Pengar är ju viktigt för att vi har bestämt att det är det i det här systemet, och vi fördelar via, liksom, det är ju ett verktyg, men i sig gör ju pengar ingenting, utan det är ju människors händer, kroppar, hjärna, muskler. Det är vi som, det som gör någonting, det är det som är värdegrunden, alltså det är det som är arbete. Ja, och det vill jag gärna också ta tillbaka tänkandet kring liksom. Den spänning som finns inom socialdemokratin i Tyskland under den här tiden, och som Rosa Luxemburg kämpar med, det är spänningen mellan revisionism och revolution. Alltså frågan, kan man ändra, hur mycket kan man ändra inom systemet, och hur mycket är man beroende av att helt enkelt ställa om förutsättningarna helt när det gäller ägande till exempel, för att få någon genuin förändring. Rosa Luxemburg står ju på revolutionssidan. Hon tror inte på att man ska försöka bara justera, förändra och hjälpa till och rätta upp inom systemet. Hur ser du på förhållandet mellan revision och revolution? Alltså jag tänker att reformer eller revolution, det är två olika metoder. Det är inte liksom
vill vi ha reformer eller vill vi ha revolution, om vi nu vill ha förändring, utan egentligen är det, vill vi ha ett annat ekonomiskt system? Och då kan man ha metoden vägen reformer eller metoden vägen revolution. Jag tänker att det var inte heller så konstigt, nu Rosa Luxemburg var inte på den sidan, men jag förstår den sidan inom den tyska socialdemokratin som i början av seklet tänkte att när demokratin införs, den var inte fullständigt införd, kvinnor hade inte rösträtt och i vissa delar så var rösträtten kopplad till ägande och så vidare, så man fick fler röster om man var rikare helt enkelt. Att man trodde att när majoriteten, när alla får rösta, så är majoriteten arbetare, de kommer rösta på arbetarpartiet, då kommer vi att sitta vid makten och då kommer vi att kunna bestämma. Det är ingen konstig tanke. Men idag så kan man ju se att det politiska parlamentet är en liten ö och så finns det en jättestort hav av ekonomisk makt som politiker faktiskt inte har förmåga att bestämma över eller förändra, lite hit och dit absolut, men inte liksom i sina grunder. Och det föder ju någon slags, som jag tror många människor känner nu, att det spelar ingen roll vad jag röstar på, eller ja, det är liksom lite, det är inga avgörande, politiken är inte det avgörande makten, och jag tror inte folk tänker att egentligen är den ekonomiska makten, men så tänker jag att egentligen är den ekonomiska makten väldigt avgörande. Det ett av de här resonemangen som du för, som handlar om vår tid, är att du tar upp vår förre finansminister Anders Borg och hans sätt att tala om ekonomi. Du pekar på en massa exempel, roliga exempel, när han använder vädermetaforer för att beskriva den ekonomiska situationen. Det är stormar och det är oväder och det är dimma och det är allt möjligt som finns där. Så konstaterar du att många kritiserade honom för det, för att det var ett sätt att smita ifrån och att gömma sig. Men du säger att det han gjorde var ju faktiskt att tala sanning. Det här var någonting som skedde utan att han som politiker hade någon egentlig makt över det. Jag tycker det där är intressant, därför att det finns, som jag upplever det, jag är ju religionssociolog, det är min bakgrund. Det finns ett sätt att göra de ekonomiska strukturerna transcendenta i någon sorts mening. Och det är ett annat sätt att beskriva, tror jag, det som du försöker komma åt när du säger att det är bara en sanning som man återger. Du nämner, vad jag kommer ihåg, aldrig marknaden någon gång, tror jag, i din bok. Men marknaden är ju ett sånt här jättebegrepp som vi har ständigt och jämt om idag. Och på något sätt så upplever jag även där att marknaden är ett begrepp som får en sorts transcendent karaktär, någonting bortom det vi kan ta på, kontrollera och ha makt över. Även de som jobbar i finansförvaltningen pratar ju om marknaden som någonting annat än de själva, fast de ju är en del av det. Hur upplever du det här, att den här, min tolkning, att det finns en sorts sakralisering eller transcendensiering, eller vad man ska kalla det? Jo, men det är som du säger, att vi pratar om marknaden som att den kräver saker av oss. Marknaden kräver andra sådana, konkurrensen kräver, alltså, som att vi bara hade att böja oss. Och jag menar att det speglar en reell vanmakt. För om jag pratar om de här ekonomiska makthavarna, det är ju ingen som har kontroll över helheten, utan varje kapitalägare, varje ekonomisk makthavare har koll över sin verksamhet och måste följa regler som gäller där, alltså profit, konkurrens och så vidare. Men han eller hon bestämmer ju inte över alltihopa. Och sen när alla de här delarna, det finns en massa interna motsättningar mellan dem, till exempel varje kapitalägare vill hålla nere lönerna för sin arbetare. Om han eller hon lyckas göra det, så finns det inte tillräckligt köpkraft i samhället för alla varor som samtidigt framställs, och då får man ju den här krisen. Så det är ju motsättningar som är på riktigt, och så där vi som folk, som massa, faktiskt inte har demokratisk makt eller makt överhuvudtaget. Det har inte jag menar inte så här att någon skitrik människa kan bestämma allting i världen, kan den inte, kan bestämma över sin verksamhet, och helheten är anarki.
Och det är det som Borg till exempel ger uttryck för, och det är det som vi också ger uttryck för när vi säger marknaden kräver eller ja, gör det som en aktör. Liksom. Vår tid är alldeles strax slut, men kan du bara på någon sekund berätta, vad är drömmen om det röda för dig idag? Den heter Drömmen om det röda. Jag har såna, alltså den tanken om helt enkelt jämlikhet, rättvisa, att den är så extremt gammal och fortsätter att finnas i människor trots att det gick så åt helvete i Sovjet, som skulle vara den första arbetarstaten, som blev, som vi alla vet, en diktatur och så vidare, så finns drömmen om det röda, nämligen att vi bara delar, att vi ser på varandra som systrar och bröder som delar, och att vi inte hierarkiserar och värderar någons ägande så mycket högre än någon annans arbete eller så vidare. Den drömmen kallar jag drömmen om det röda. Tack för att vi fick dela den drömmen med dig, Enstam. Ja, tack.